Om du hoppar av dina studier så är det viktigt att du så fort som möjligt meddelar det till oss via mina sidor under meddela studieavbrott så att vi kan förhindra felaktiga utbetalningar. Eftersom vi betalar pengar i förskott så beroende på när du hoppar av dina studier så kan det finnas risker att du redan har fått utbetalt för veckor som du inte kommer att studera. Och då finns det risk att du behöver betala tillbaka en viss summa.